Det är snarare kvalitet än kvantitet när det gäller Roslin då, men vilka mål han har gjort. Och så slarvar man i uppspelet och så är det frispelning. Samtidigt som det är ett väldigt bra bakjobb av Jakob Larsson. Den nordamerikanska nyförvärvet som är med där uppe, och så kommer returen och skottet från Andreas Jonsson når inte ända fram till mål. Det är en bra möjlighet för Frölunda. Det var 5 sekunder kvar nu, var Rögles nummer här överläggande. Man lägger in pucken och Johansson är ute med sitt högra benskydd. Skickligt av Johansson. Frölunda fulltaligt. Vill mycket men får ingen ordning på det. Och istället Rögle med den möjligheten och backhand. Och så blir Lasse Johansson överkörd. Det är en avvaktande Rögle-utvisning. Det är en avvaktande Rögle-utvisning. Lasse sticker. Spencer Abbott. Och så kommer läget för Lundqvist och returen och Dansk har pucken. Har han den? Vad är den? Ja, Dansk räddar igen. Han räddar Rögle och nu kommer en Rögle-spelare in och så skjuter man i stolpen. Vad händer? Och det var en enorm press. Frölunda vinner i andra perioden med 18-3 i skott. Joel Lundqvist insidan av stolpen här i ett jätteläge. Nej, men jag tycker första perioden är helt okej. Vi spelar ganska jämnt och sen nu andra drar vi på oss för mycket utvisningar och det håller inte, utan då får de ta över, så nu måste vi upp här i tredje. Här har Elvin pratat om att spelet ska hålla sig, spelarna ska hålla sig på isen, och så sker det här. Och så är det mål! Det är Frölunda som tar ledningen i Skandinavium och det är Spencer Abbott. Norslin. Här borta Selin. Granjak, vad spelar Rögle? Väldigt bra, det är mål! Det är utjämnat i Göteborg. Och målskytten är David Åslin i numerärt överläge. Rensfeldt hålls i lite av Patrik Karlsson där. Och så tappar, nej, vad händer? Det är intressant. Oskar Dansk tappar den pucken. Och det får han ju inte göra. Det är 19-14 på matchuret och utmärkte Dansk. Hur nöjd är du, Oskar, med er premiär här i Skandinavien ikväll? Ja, jag tycker vi är en... Så det är så där första perioden tycker jag. Men andra perioden tycker vi spelar som vi ska göra. Och tredje tycker jag också vi spelar ganska bra i alla fall. Men vi kan ändå bättre än det här. Det är bara första omgången och 52 omgångar. Så det är kul med vinst i alla fall.